God kväll, har du bokat bord? Nej, jag har inte bokat bord. Har ni ett ledigt bord? Ja, vi har ett ledigt bord. För hur många personer är bordet? Bordet är för en person. Har ni kanske ett bord vid fönstret? Ja, vi har ett bord vid fönstret. Vill du sitta vid fönstret? Ja, det vore mycket bra. Är bordet lugnt? Ja, det här bordet är ganska lugnt. Sitter du hellre inne eller ute? Jag sitter helst inne. Finns det också bord ute på terrassen? Ja, ute har vi också några bord. Vill du sitta ute idag? Nej, idag stannar jag hellre inne. Är restaurangen väldigt full idag? Nej, idag är det inte så fullt. Får jag hämta menyn åt dig? Ja, tack. Ta gärna menyn hit. Har ni också en dryckeslista? Ja, jag kommer med dryckeslistan också. Vill du dricka något först? Ja, jag vill gärna dricka något. Har ni stilla vatten? Ja, vi har stilla vatten. Vill du ha ett glas eller en flaska? Jag tar ett glas vatten. Har ni också juice? Ja, vi har olika juicer. Vill du ha äppeljuice eller apelsinjuice? Jag tar hellre apelsinjuice. Vill du ha något mer att dricka? Ja, jag vill beställa en dryck till. Har ni kolsyrat vatten? Ja, vi har kolsyrat vatten. Vill du ha stilla eller kolsyrat vatten? Jag tar kolsyrat vatten. Vill du ha vattnet i glas eller flaska? Vill du ha vattnet i glas eller flaska? Jag tar en flaska vatten. Har ni också äppeljuice? Ja, vi har färsk äppeljuice. Vill du ha ett glas äppeljuice? Ja, ett glas äppeljuice, tack. Har ni också öl? Ja, vi har flera sorters öl. Vill du ha en liten eller stor öl? Jag tar en liten öl. Har ni också vin? Ja, vi har rött och vitt vin. Vill du hellre ha rödvin eller vitt vin? Jag tar ett glas vitt vin. Vilket vin rekommenderar du? Vårt husvin är mycket populärt. Vill du prova husvinet? Ja, det låter bra. Har ni också speciella drycker? Ja, vi har hemlagad lemonad. Vill du prova vår lemonad? Ja, en lemonad, tack. Är lemonaden väldigt söt? Nej, den är frisk och lätt. Vill du dricka något mer? Nej, det är allt för nu. Vill du beställa något att äta nu? Ja, jag vill beställa något att äta nu. Vilken rätt rekommenderar du idag? Vår pasta är mycket populär idag. Tycker du om pasta? Ja, jag tycker mycket om pasta. Har ni också vegetariska rätter? Ja, vi har flera vegetariska rätter. Vill du hellre äta vegetariskt? Ja, idag vill jag hellre äta vegetariskt. Har ni också rätter med kött? Ja, vi har kyckling och nötkött. Tycker du om kött? Ja, ibland äter jag gärna kött. Har ni också fisk på menyn? Ja, vi har färsk fisk idag. Vill du hellre ha fisk eller kött? Idag tar jag hellre fisk. Finns det också en soppa som förrätt? Ja, vi har en tomatsoppa. Vill du beställa soppan? Ja, jag tar en tomatsoppa. Har ni också sallad? Ja, vi har en blandad sallad. Vill du hellre soppa eller sallad? Jag tar hellre soppa. Är portionerna stora? Ja, våra portioner är ganska stora. Är du mycket hungrig? Ja, jag är mycket hungrig idag. Finns det tillbehör till rätterna? Ja, vi har ris, potatis eller grönsaker. Vilket tillbehör vill du? Jag tar gärna grönsaker. Får man också bröd till rätterna? Ja, vi serverar färskt bröd. Har du allergier mot något? Nej, jag har inga allergier. Innehåller rätten nötter? Nej, den här rätten innehåller inga nötter. Vill du beställa något mer? Nej, det är allt för nu. Vill du ha en efterrätt? Ja, jag vill gärna ha en efterrätt.
Vilka efterrätter har ni idag? Vi har kaka, glass och chokladmousse. Vill du hellre ha kaka eller glass? Jag tar helst glass. Vilka glassmaker har ni? Vi har vanilj, choklad och jordgubb. Vill du ha en kula eller 2 kulor? Jag tar 2 kulor. Har ni också kaffe? Ja, vi har olika kaffesorter. Vill du ha kaffe efter efterrätten? Ja, jag tar en cappuccino. Har ni också te? Ja, vi har svart och grönt te. Vill du kanske ha te istället för kaffe? Nej, jag stannar vid cappuccino. Kan du komma med notan senare? Ja, jag kommer strax med notan. Vill du betala tillsammans eller separat? Jag betalar själv. Kan jag betala med kort? Ja, du kan betala med kort. Vill du betala kontant eller med kort? Jag betalar med kort. Är dricks vanligt? Ja, många gäster ger dricks. Vill du ge dricks? Ja, jag ger lite dricks. Var allt i ordning? Ja, tack så mycket för ditt besök. Tyckte du om maten? Ja, maten var mycket god. Kommer du tillbaka? Ja, jag kommer gärna tillbaka. Ha en trevlig kväll. Tack detsamma. Ha en trevlig kväll. Var det här ditt första besök på vår restaurang idag? Ja, idag är jag här för första gången. Har du arbetat här länge? Ja, jag har jobbat här i 3 år. Gillar du vår restaurang? Ja, jag gillar restaurangen mycket. Kommer det många gäster på kvällen? Ja, på kvällen kommer det vanligtvis många gäster. Går du ofta på restaurang? Nej, jag går inte så ofta på restaurang. Har du en favoriträtt här? Ja, jag tycker mycket om våra köttbullar. Bor du i den här staden? Ja, jag bor alldeles i närheten. Arbetar du också i det här området? Ja, restaurangen ligger nära min lägenhet. Besöker du gärna nya restauranger? Ja, jag provar gärna nya restauranger. Har du mycket arbete kvar ikväll? Ja, ikväll blir det lite mer folk. Går du en promenad efter maten? Ja, kanske går jag en liten promenad. Är staden fin på kvällen? Ja, Ja, på kvällen är staden mycket vacker. Kommer du tillbaka snart? ja, jag kommer säkert snart tillbaka.